Accelerera torktiden, förebygg vattenfläckar och spara tid med Turtle Wax Hybrid Solutions Wet Wax. Denna högaktiva enstegsformula levererar omedelbart en vattenavstötande yta, hög glans och ett kemiskt slitstarkt skydd med superhydrofobiska syntetiska vaxer och CO2-polymerer. Kompatibel med alla konventionella bilvårdsprodukter, Hybrid Solutions Wet Wax hjälper till att skynda på torkprocessen efter tvätt. Medan bilen är blöt, spraya 1-2 gånger med Hybrid Solutions Wet Wax över en mindre yta i taget och se hur den hydrofobiska formulan bryter ytspänningen och gör att vattnet rinner av snabbare. Följ upp genom att sprida ut medlet jämnt över ytan med en mikrofiberduk. Fortsätt med processen över hela bilen med början uppifrån och arbeta nedåt över alla hårda ytor för att täcka hela bilen. Vänd och vik mikrofiberduken under tiden så att en ren yta av duken används. Byt ut mikrofiberduken när den blivit för smutsig eller genomblöt. Turtle Wax Hybrid Solution Ceramic Wet Wax, en enstegslösning som sparar tid, ger långtidsglans och skydd till din bil efter varje tvätt.